I den här lektionen ska vi titta på hur man skriver och balanserar reaktionsformen. Vi börjar med vattnet, H2O. Vad betyder de olika termerna i H2O? Jo, tvåan betyder att det är två väteatomer. Och eftersom det inte står någon siffra efter syret O, då innebär det att vi har bara en syreatom. Ibland kommer du att se att det står ett litet G, ett litet L eller ett litet S efter de olika ämnena. Och det betyder att det är en gas, en vätska eller ett fast ämne. Alltså gas, vätska eller fast ämne. Det här kommer då från engelskans gas, liquid och solid. Det går också att översätta dem till latin om man föredrar det. Sen då tittar vi hur en reaktionsformel kan se ut. Kol, fast kol och syrgas i gasform kombineras tillsammans och blir koldioxid i gasform. För att titta på hur man balanserar en reaktionsformel tänkte jag använda mig av fotosyntesen den här gången. Och den, som du säkert kommer ihåg, det är koldioxid och vatten som blir till druvsocker och syrgas. Skriver vi det här med kemiska tecken så får vi CO2 plus H2O blir till C6H12O6 plus O2. Hur ska vi nu titta på den här för att balansera den? Och när vi balanserar den, då ser vi till att det finns lika många av alla atomslag på båda sidor om pilen. Och nu tänkte jag börja med antalet kol. Och då ser jag att på höger sida så finns det 6 kol i druvsockret. Varje koldioxidmolekyl har bara en. Och då lägger jag till en sexa. Då får jag 6 kol på båda sidorna. Nästa atomslag att titta på är väte. Och vätet, det har jag 12 stycken väte i druvsockret. Och varje vattenmolekyl innehåller 2. Då blir det alltså 6 vattenmolekyler eftersom 2 gånger 6 är 12. Nu har vi bara ett atomslag kvar, nämligen syret. Och där blir det lite komplicerade, mer komplicerade beräkningar. Tittar jag på vänster sida så ser jag i att de 6 stycken koldioxiden, där har vi totalt 12 syrgasatomer. I 6 stycken vattenmolekyler har vi däremot bara 6. 12 plus 6 är 18. Vi ska ha 18 syrgasatomer även på höger sida. I druvsockret finns det redan 6. Men om vi lägger till 6 stycken syrgas, då får vi totalt 18 syrgas på båda sidorna. Och det är hur man går tillväga när man balanserar en reaktionsformel. Man hittar på koefficienter för var och en av termerna, för var och en av molekylerna. Så att det är lika många varje atomslag. Du kan inte lägga till nya molekyler. Och du kan inte ta bort någon. Utan du ska arbeta med vad som finns. Så att det antalet stämmer på båda sidorna.